kondensatormick med guldmembran som går från 20 till 20 000 hertz. Den har gummibeläggd yta, väger 360 gram. Det är så här fet fälteffekttransistorer inuti. Så det är en riktigt bra mick för väldigt lågt pris. Följer med en väska. Den har låg brus, den ligger på 17 dB avvägt. Och den klarar 134 decibel. Så det är en riktigt, riktigt fin mikrofon. Som vi har fått in precis nu, ny modell. Yes.